Den blev ju fel. Vilken ska vi köra? Den här? Där står det ett C. Här? Ja, då kommer huset. Ja. Va? Va? Men Elin, jag vill inte ha den här. Vill du inte ha den här? Vi gör en ny. Det var fel. Var det fel? Ja, det var ju så eld. Var det eld? Ja. Aha. Ja, det är kanten menar jag. Menar du det här? Ja, jag kommer inte tända eld. Kommer du inte tända eld? Okej, då får du spela försiktigt här då. Ja, vem var sovade? Jag vet inte. Eller jag kan sova där. Mm. Ska du inte bygga någonting? Vad går jag bygga? Du kan bygga ett hus. Nej. Elin, ska jag ta ägget? Gör det. Men... då får du vara jättesnabb. Du får kolla neråt. Det är en grind. Får du öppna den? Den kommer de gå ut om jag öppnar. Ja, uppe. Du får vara jättesnabb. Men de kan inte komma igenom mig. Nej. Men Elin, ja. Du får uppe. Vågar du inte? Nej, för den bara... Okej, då gör vi då. 3, 2, 1. Nu fick vi ägget. Nu är det fler ägg där borta. Nu fick jag 2 ägg. Ska du kasta äggen då? Va? Han har... Han hade... Det kom en kyckling. Om jag tattar? Mm. Oj, vad liten bebis. Mm. Du har tagit en till. Nej, kom bara en. Nej, Elin, har du ingen öppning ägg? Nej. Elin, hur då kommer nu? Jag kommer inte klara mig det här. Jo, testa en gång. Nej, jag kommer inte klara. Kommer du inte klara? Ska jag göra det då? Ta! Elin, ja. Jag kollar här hela tiden om de... Ska du stå och kolla på dem hela tiden? Nej. Nej. Elin, vill du göra något annat? Elin, där gör det här. Så är voven där. Eller är de kanske här inne? Jag vet inte. Det är en vove. En vove? Hur visste du det? Jag såg ju att det var inne där. Men Elin, var kan inte jag mata hunden? Nej. Men han gillar ju kyckling. Elin. Mm. Där hoppar jag inte. Nej. Vad händer om du skulle hoppa där då? Så går hjärtat denna lite. Ja. Så är han död. Hur vet du det, Gustav? Eller, Vove gillar ju sånt. Gillar Vove sånt? Ja, då går jag och kollar. Nej, det börjar bli mörkt. Nej. Oj, då får jag sova. Elin. Ja. Elin, nu sover jag. Alltså, då blir det sol jättesnabbt upp. Mm. Ser du? När solen är framme. Ja. Elin, där sitter ju voven. Ja, sitter han och väntar på dig. Och vill ha mat. Hur vet jag det? Jag vet inte. Elin, jag får bara ta en. Ja. Jag vill inte ha mer. Nej, du får ont i magen. Mm. Då blir han död. Nej, så får man inte säga. Nej, det gör han inte. Nej! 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 Åh, vad nära.
göra? Nej, jag ska komma upp nu. Va? Vad är det där för något? Va? What? Lä. Kan man läsa böcker? Va? Vågar du verkligen gå ner där? Så här. Va? What? Ah! Döda honom! Oh. What? Nej. Han såg inte dig. Oh. Nej, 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 dit ska du inte gå. Jo. Nej, det är ju lava. Jag ska kolla hur det ser ut. Hur vatten? Det. Oj. Nej. Om jag går i kommer jag bli död. Ja. Nej, jag går bara kolla. Nej, du får inte gå dit. Nej, då går jag upp för trappan. Ja. Eller jag, vänta, jag leder dig till trappan. Ska du vinka? Och så får du säga hej då. Hej då. Bara sånt hej då. Jag vill spela. Vill du spela? Nej, vad gör du? Men det var ju du så bara. Jag tror att det var så.